Ja, Pontus Jansson, du var centimeter från att göra den här matchen i slutet. Om vi tar den situationen först, vad säger du om den? Ja, nej, som du säger, det är nära, det är surt. Hade varit skönt med 3 poäng, men ändå ett steg framåt. Men såklart var det skönt om jag hade vunnit. Vad tänker du om att ni inte tar 3 poäng då, och vad är det som gör att ni inte gör det? Det är att vi inte skapar de riktigt 100% chanserna. Vi har ändå ett par chanser som borde leda till mer, men ja, vi gör inte målen. Det blir ett väldigt långt avbrott här efter att det har kastats lite bengaler och sådär. Vad säger du om det? Jag har inte sett vad som hänt, så att jag ska inte uttrycka mig, men tråkigt med avbrott såklart. Hur var det? Det var 40 minuter fick ni vara här inne. Hur påverkar det er spelare? Ja, det är väldigt speciellt. Det är man inte van vid som fotbollsspelare, i alla fall inte jag. Så att, hoppas att jag inte behöver vara med om det igen. Du sa innan att den du ser fram emot att möta mest i Allsvenskan är John Guidetti. Jag hörde att han var och snackade lite med dig här nu i spelargången och sa att han nästan hade det, att du var stressad. Vad sa ni? Ja, vad sa vi? Han vågar ju inte spela. Så att, jag hade sett fram emot att möta, men han vågar inte, så att, tyvärr. Hur går ni vidare efter den här poängen? Vi ska vinna nästa match, inte mer än så.